Allesammans och välkomna till TIS fredagsspecial. Idag har vi något alldeles extra. Jag har nämligen bestämt mig för att jag hade en omröstning igår. Och där har jag fått resultat nu då att ni vill ha en genomgång av GIMP, det fantastiska bildredigeringsprogrammet som jag och Gia använder. Och Gia börjat använda det med, gissar jag på. Och då tänker jag visa er idag hur man frilägger en bild så att man kan flytta över den till en annan bild. Man kan skoja om allt möjligt, man kan konstgöra, man kan göra kanske en familjebild med att man sätter sig, att man skriver sitt familjs namn till exempel. Det har jag testat själv. Sen tar man kort på alla familjemedlemmar och sen förminskar man dem så, liksom, så att de passar i bokstäverna och de sitter och de ligger i bokstäverna där och allt möjligt. Det är rätt häftigt faktiskt. Och med den här tekniken så blir det ännu bättre som jag kommer visa. Och jag kommer även visa den andra tekniken också. Så, och kom ihåg, om ni tycker om detta så skriv gärna det, för då blir det ju fler genomgångar av det. Men då kör vi igång! Det här är fredagsspecialen. Ja, då har vi inne i programmet GIMP och jag är ju inte så värst vidare på detta. Jag filmar från kameran nu så att vi får se hur det blir. Ni börjar med att installera GIMP och då går man in på Google till exempel och så skriver man GIMP 2.8 för det är den här versionen. Klickar man på arkiv och en ny bild och så finns det här verktygsfältet för allting man kan göra. Och här finns lagerbiten, för det är mycket det här med olika lager. Och det vi nu ska göra lite roligt, ni ser flygplanen som är här. Vi ska förstora upp och det gör man här nere. Förstorar man upp, vi förstorar till 50%. Det vi vill göra nu det är att få de här flygplanen i himlen bara så det ser ut som att de flyger där automatiskt och att det är två bilder. Då kan man göra på två sätt. Man kan antingen, vi förstorar upp lite till tror jag. Vi kan antingen välja här i verktygsfältet. Den. Ett lasso. Och så väljer man den. Sen går man runt hela bilden. Och klickar. Grejen med det här tycker jag. Det är sedan att man liksom. Man får. Vad ska jag säga? Man får de här vassa kanterna som man ofta vill ha bort. Man får liksom ojämnt och orakt och så. Det jag ska göra nu istället, det tar bort allt det här. Tangentbordet behöver vi inte så. Sådär. Nu kommer jag att använda alla bilder som man har. Ska vara till alfa kanal. För annars kommer inte det funka. Annars så suddar man bara till en annan bakgrund. För det är precis vad vi ska göra. Vi ska sudda. Och om ni ser, nu är allting inställt till alfakanal. Vi sänker, här kan man styra hur mycket sudd man vill ha, hur stor yta som ska suddas. Det räcker. Då börjar vi sudda. Om man inte hade haft alfakanal här så hade det bara blivit en vit bakgrund. Då gör vi så här och så suddar vi. Och man kan sudda i ganska stora drag innan man sänker nivån. Så att man kan göra lite mer noggrant. Nu kommer jag ju inte göra det hur bra som helst. För att då skulle det här ta en kvart. Och det tror jag inte att ni vill sitta och titta på. Utan det man gör
är helt enkelt att sudda. Som sagt, när man inte har en film att visa eller någonting, så kan man göra det mycket, mycket noggrannare. Så mycket bättre ni ser metod det här än ända. Nu kan vi sänka tillbaka till 25. Ser ni skillnaden? Sen kan vi bara flytta dem. Eller förstora dem. Så. Då har vi Spanien resa. Vi kommer tillbaka till den. Här har vi lite, det var VM i Spanien. Och vad vi vill göra här då, det är att vi vill få in mig och kanske den här säckpipan från Skottland i den här bilden. Det skulle se riktigt roligt ut. Så då börjar vi och sudda, och som jag sa innan, i de stora dragen först. Vi ska ha, man måste också ha markerat så vi suddar. Hej då. Så. Och sen så ska vi sudda här. Kan vi sätta mig vad som helst. Vi kan väl sätta mig efter honom. Ser det ut som att vi går där han. Och sen så ser ni ju, som jag sa, lite smuts. Då kan man ta bort dem sen. Hoppsan, hela foten rök. Kan man ta bort lite efter hand. Så. Och nu ska jag visa hur man fixar. Är det en bra bild att visa på? Ja, ni ser de här emellan här. Om man skulle istället ha använt den här och gå igenom. Så här. Då ser ni ju som sagt att när man har gått hela varvet runt och tagit med varenda liten bit, så kommer man ju inte in här. Eller åt det där lilla. Utan man kommer bara åt själva figuren runt. Men med suddigt och det där, så kommer man ju även åt det där och det där lilla. Och det viktigaste är som sagt alfa. Man klickar, högerklickar på bilden. Och sen alfa till kanal. Alfa channel på engelska. Så. Ja, nu hoppas jag att ni har lärt er något roligt och nytt. Som sagt, GIMP är ett jättebra program. Över till helgen, för nu är det ju helg egentligen. Om det inte börjar regna så kanske man är ute lite och solar. Men just nu ser det rätt mörkt ut. Och idag har jag haft en pluggvän här som vi har pluggat, så det bara rök om det. Och det vi spottar och svärde åt svenska uppgiften helt enkelt. Ja, och sen blir det bara att ta det lugnt och plugga och se film och njuta under helgen. Hoppas alla ni andra har det bra. Bara ni så har det så bra och jag får det så bra, så är jag nöjd. Hej då och lycka till med GIMP!